Jag måste få visa en grej. Dam, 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 dam. Har jag berättat för er att jag älskar yoghurtbar? Och nu har jag fått en egen. En. Ska jag äta den nu? Okej. Okay. Jag gör det. Min jordgubbe. Okej. En ylvaniansk jordgubbe. Okej. Okay. Nu ska vi läsa. Den stannar kvar i munnen. Smaka. Nu ska vi läsa. Jag har ju mitt perfekta lilla bokmärke. Här. Vi har kommit fram till kapitel 23. Och. Vad heter det? Just det. Alba. Hon hade ju kommit hem till Vida nyckelbäraren. Och fått reda på att ljusängen inte är hennes mamma. Men att ljusängen betydde väldigt mycket för hennes mamma. Och att när Alba kommer till Ninjali så ska ljusängen visa henne något. Och sen fick hon veta helt enkelt att hon ska ta sig till Ninjali själv. Första mötet med ninjornas rike. Helst ville Alba stanna hos Vida nyckelbäraren. Hon ville inte bli lämnad ensam med främlingar igen. Men så kom hon att tänka på det Vida sagt. Ljusängen skulle visa henne någonting som hade med hennes mamma att göra. För att komma till Ninjali får du gå igenom tunneln här, sa Vida och pekade mot den grönskande portalen. På andra sidan tunneln följer du stigen tills sanden färgas röd. Då är du framme i ninjornas rike. Jag kommer att besöka dig så snart jag kan. Vida nyckelbäraren pussade Alba på pannan. Sen gick Alba. Ljusängen flög i cirklar framför henne. Hon gick genom den grönskande tunneln. Det susade försiktigt i bladen ovanför henne. Luften var sommarvarm och det kändes som första dagen på ett långt sommarlov. När allt var liksom fyllt av förväntan. När sanden under Albas fötter blev röd såg hon hus med snirkliga tak längre fram. Ninje! Ninje! Alba hade redan hunnit känna att hon var iakttagen innan hon hörde de aggressiva ropen. Ninje! Men hon hade inte en chans att försvara sig när tre svartklädda ninjor kom nerfarande från de höga bambustängerna som stod ut med stigen. Ser ni här? De landade stridsberedda med dragna vapen framför Alba. Ah! Sa den ena överraskat och log sen stort. När han upptäckte att det var ljusbäraren som kommit tog han blixtsnabbt bort sitt vapen. Ninjisu, sa han istället vördnadsfullt och bugade sig djupt. Ninjisu, ninjisu, sa de andra två gjorde likadant. Sen försvann de iväg mot husen längre bort. Det var omöjligt att avgöra om de sprang eller svävade dit. Alba blev stående med öppen mun. Lika snabbt som de försvunnit dök plötsligt en annan ninja upp framför henne och bugade sig. Ninjisu, jag är... Alltså... Telefonen dog! Mitt i. Utan att jag märkte det. Så jag läste färdigt, så hej då och allting. Och sen så var det bara halva kapitlet med. Så nu får jag hoppa in här. Här var vi. Lika snabbt som de försvunnit dök plötsligt en annan ninja upp framför henne och bugade sig. Ninjisu, jag är Jo, sa ninjan med ljus, försiktig röst och pekade på sig själv. Så eskorterade hon Alba under tystnad genom en enorm röd port som ledde till det största huset. De passerade en stor sal full av ninjor som alla tysta bugade och sen svepte förbi.
Tystnad som uppstår när många är närvarande men ingen låter är en alldeles särskild tystnad. Alba hade aldrig varit med om att en plats kunde vara så tyst trots att så många varelser var samlade. Det skulle ta flera dagar för henne att vänja sig. Hon hade just börjat bli van vid de bullriga riddarna som skålade och skrålade om kvällarna. Här i Ninjali var det precis tvärtom. Hon föreställde sig Stella i Ninjali och blev full i skratt. Det hade ju aldrig gått. Kort kapitel. Men nu är hon alltså framme i Ninjali och nu ska vi se hur det går för henne när hon ska börja. Ja, vad är det nu som ska hända där? Det ska bli kul att träffa er imorgon igen. Då väntar jag på er. Vi fortsätter då.